En skådespelare som heter Salamander heter så i Ruben. Va? Ruben. Ruben. Ja. Och efternamnet är dubbel... Ja. Ja. Stammat. Ta lite taget. Ruben. Om man släpper en... om man släpper en säck med massa gummi på en asfalt, så hur låter det då? Splash. Nej. med massa handbollar i, hur låter det då? Boom. Ja. Boom. Boom. Va? Ja. Booms, booms, booms. Vilket filmset debuterade i Helsingfors OS 1952? Kan det vara sån här finsk krålscen från Karelen? Nej, ni vet. Nej, ni vet. Bra chans. Det har jag sett. På Öland, sa du. Vem använder en kikare och ett bröstskydd? Transvestit med fågelintresse. Och här kommer Robert, driver bollen utanför straffområdet. Och där faller han. Aj, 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 aj. Han skadar ryggen. Eller knät. Eller är det fotleden? Ont har han i varje fall. Och nu är det heta känslor där nere. Det skulle vara intressant att se det där i repris. Ja, det är Per Andersson som går in onödigt hårt i den närkampen och frisparken är solklar. Det är så himla härligt med det. Det är så här god det. Du ger det aldrig. Har du beslutat dig för att börja med en sak, då avslutar du den. Och det är precis, jag är likadan. Jag är också sån. Har jag väl? Har jag, nu när jag bestämmer för när jag ska... ja. Skit i det. Det var inget som var riktigt. Nej, men alltså det här... Får jag fråga, när ni går in, kan ni i den där bilen, för att komma in i den där... Nej, det är väldigt trångt. Då måste man ta bort ratten för att komma ner i... Ja, det stämmer. Det är precis som om de anser när han ska in i sin folkvagnsbuss. Det är också då. Alltså, Carolina Gynning, hon var tvungen att ta bort bägge sina rattar. Fast muffen fick vara kvar. Nu är vi igång! Om man vinner någonting så har man på engelska... Victory. Ja, och så blir det namnet där istället. Tuffe. Victor. Ja, och så här, vet du, det här... Vi delar upp det i massa... Ja, kör! Efter 9 så kommer... 10! Och så tar du bort O. I med E, menar jag. Då har du första. Ja, och sen så liksom när du nyser kanske så kommer något... Nej, när du är från... När du nyser, ja, låtsas att du nyser och så säger något ord. Acho! Ja, för fan! Och så säger... Du säger den 9. Efter 9 kommer... 10. Och så är december kortas ju. Nu fan förkortas november. Ja, och så sätter du ihop, då har du första rätt 10 och så slutar med november. Viktor, november den 10:e. Här har du det. Nej, men sitta nu. Han är hockeytränare. Ja, han är hockeytränare. Titta då. Ja. I tennisspel, ni byter ju alltid sida så där var 20:e minut. Ja. Som Zlatan när han läser Fantomen. Samma. Nej, men det här med tvångstankar, jag menar bara för att jag inte är paranoid längre så behöver det ju inte betyda att de inte är ute efter mig, eller hur? Om det är ljus då är det lättare att dag se. Ja. Se. Ja. Och så ger dig en liten slant, vad fick du då? En liten lova, en liten se, en liten peng. Ja, peng, se peng. Se peng. Se peng. Namnet eller? Efternamnet. Okay. Förnamn, se peng. Yang, se peng. Ja. Ding, se peng. Nej. Ding, se peng. Om ni skriker mer nu så blir ni väldigt hes. Ding, se peng. Nej, vad blir det? Fast med tyst uttal. Hes. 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 Ja, det är hese. Hese peng, ja. Okej, okay, ja. Och sen det fotet, det var annat det... Hese, hese peng. Se peng var det efternamnet. Ja, hese. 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 Nej. Hese. Häng med, Gunnar, häng med. Hon som gissar på saker, man ska hitta saker. Se, jag har det. Okej, okay. Hon är baren. Meral.
Vad jag vet inte. Vet inte något. Se. Hon som är med juryn på Sitta mot stjärnorna. Ja. Se precis vad fan. Se vem. Från Katrineholm. Från Katrineholm. Från Katrineholm. Ja. Jag var Persson. Nej men skit i det. Vi tar något annat. Nu är det nära. Se. En liten tyst flicka springer omkring på bland fjällen. Hon hette... Maria? Nej. Ett vanligt tyst flicknamn. Ja, ja. Heidi! Ja! Heidi! Jag sagt att ta bort H, ta bort H och sätt inte K. Sekai! Kej! Och sätt bort I. Sekai! Hesekai! Hesekai! Heseke! Hesekai! Och sen C och Peng. Ja, säg det. Fan är Hesekade Sepeng? Det är ingen härligt här som vet vilken. Nej. Tur. Det ska, nu får jag en rapport här inifrån. Det är felskrivet, det ska vara Hesekiel.